Men jag slipper till pappa. Nej, men du kan inte bara åka. Varför ska du... Nej, dumma. Var ska du än? Hoppa in. Du är som Lisa imorgon. Va? Är ni ihop? Vi har på i 2 veckor. Varför har du inte sagt någonting för? Jag trodde du var kompisar. Jo, men jag har inte känt det för seriöst med för tiden. Men du vet väl att de håller på med alla? Alltså, varför säger du det sådär för? Ah, skitsamma, vi går. Ryktet går att du är värsta madrassen. Det är inte sant. Du ska inte lyssna på alla rykten du hör. Nej, det är sant. Och dessutom så ska Frank sova som enat. Men var inte du ihop med Tom? Eller var det inte Danne? Eller han är 2:an, Franks kompis. Nej, men lägg av. Jag tror det blir seriöst med Frank. Tja. Tjena. Är det längt? Och själv? Är det din syster hemma? Ja, det är det. Melissa! Frank här! Hej! Nej, nu börjar jag efterlysa.
Så hur var det? Det var jättebra. Vakna. Mm. God morgon. Upp med er, det är skolan snart. Alltså stick, du skämmer ut mig. God morgon. God morgon. Det var mycket ni lät igår. Kan ni inte bara vara glada för min skull? Nej. Anna, du har ju killat på ditt rum hela tiden. Alltså kom igår. Är det sant? Vadå? Att du har massa killar inne på rummet. Vad snackar du? Min pappa sa det. Nej, det är inte sant. Jag älskar ju bara dig. Kan du gå hem till din bror så jag får veta den? Ta in. Så är det. Har ni haft några andra killar här när du tiden varit som oss? Nej, det har ni inte. Det är den enda som har varit här på 2 veckor. Okej, okay, jag tror det. Men jag vill inte höra att du har andra killar här under en timme tillsammans. Du kan lita på mig. Tack för att du hjälpte mig. Det är lugnt, men det är sista gången. Du är på hockey nu. Ja. Nu är du också. Tjena. Tjena. Hej. Hur är det med er? Heter du och han? Jag är också en nyval som var jag.